Art Lab Gnesta driver tillsammans med Västerås konstmuseum ett residency-program som vi kallar för Plein AiR Residency. Det innebär att det kommer konstnärer till Art Lab Gnesta, till vårt residency-program, som jobbar här. Och här jobbar de fram nya verk som sedan ställs ut på Västerås konstmuseum. Och det de gör är att de utgår från landskapet. Och det vi erbjuder dem, det är olika typer av nätverk och resurser som finns här lokalt. Bland annat har Naturskyddsföreningen här i Gnesta varit involverad i den senaste konstnären Nayab Ikrams process. Jag heter Nayab Ikram och jag är fotograf och visuell konstnär. I mitt konstnärskap så arbetar jag väldigt mycket med frågor som berör känslan av mellanförskap. Jag har alltså experimenterat väldigt mycket med doftsinnet och hur det är kopplat till minne. Använt mig av sojavax där jag blandar in lite doftolja av träsk. För att jag har skapat skulpturer i samarbete med träske. Art Lab Gnesta är en självorganiserad plats för konst som drivs av konstnärer och kulturarbetare. Västerås konstmuseum är ett kommunalt konstmuseum med andra förutsättningar och andra lokaler i en större stad. Så vi tyckte att det var intressant att samarbeta och hitta sätt att stödja varandras arbeten. Så då bestämde vi oss för att gemensamt söka om medel för att utveckla ett residency-program. Och bara att få testa och pröva på och göra fel och tänka om är verkligen så himla viktigt för en konstnär. Och även fast jag har arbetat kring ett uppdrag nu så har det funnits väldigt mycket tid till att sitta och hinna göra annat som kanske ibland bara ligger på hög. Men också att prata med personer här och bli inspirerad av miljön och platsen.